شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምሳኹም ይከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och styrka vare med er. ኣንሓኹም ሰላሐዲን ምሳኹም ሴም ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም ሒዝናይና መጺና ዘለና Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኾን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. ኢየሱስ ጎይታ እዩ ሎም እንካፈሎ ቃል ዓብ ብስራት በፈተና ተሐልፉ ዘለኹም ዝብል እዩ Och dagens ord det är god nyhet till er som går igenom prövning. ዘዋል ክትሓወሰኩም ኽእል እዩ Det här kan vara blandning för er. ሰብ ፈተና እንደሐለፈ ዶ ዓብ ብስራት ይባሃል ይኽትብሉ ትኽእሉ ኢኹም Ni kanske tänker, ser man det finns god nyhet när någon går igenom prövning. ናይ ባሓቂ ኣብ ዝተፈላለዩ ናይ ህይወት ፈተና ዘለኹም እዚ ቃል ዝንዓኹም ዓብ ብስራት እዩ Och för alla er som går igenom olika sorters prövning, det här goda nyheten är verkligen för er. ስለዚህ ብግቡእ እንድሕር ሰሚዕኩምኒ ኣብ ፈተናኹም ናይ ባሓቂ ብስራትን መሳገርን ምዃኑ ክትፈልጡ ኢኹም Så om ni verkligen håller med och lyssnar på mig idag så kommer ni verkligen det här vara en välsignelse för er. ኢየሱስ ጎይታ እዩ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 10:13 I första Korinthierbrevet kapitel 10 vers 13 ሰብ ክጾሮ ዘይክእል ፈተና ኣይበጽሐኩምን ኣምላኽ እሙን እሞ ምስቲ ፈተናኹም ምጽዋር ምእንቲ ክትክእሉሲ መውጽኢ ገይሩልኩም ኣሎ ካብ ዓቕምኹም ንኔው ክትፍተኑ ኣይሓድገኩምን እዩ Det står, ingen annan frestelse har drabbat er än vad människor får möta. Och Gud är trofast, han ska inte låta att ni frestas över er förmåga. ዋው ኣብዚ ቃል እዚ ነቶም ኣከቢድ ናይ ህይወት ፈተናታት ዝሓልፉ ዘለዉ ሰባት ኣዝዩ ዘገርም ሓቀታት ተጻሒፉ Så här finns det väldigt många sanningpunkter för alla de som går igenom prövningar. ነዛ ቃል ብትኽክል እንድሕር ተረዲእናያ እቶም ኣገደስቲ ነጥብታት እንተረኺብናዮም ብሓቂ ካብ ፈተና ንኸውፅና እዩ Så om vi verkligen förstår dem på rätt och de tar ut de här punkterna som finns där så kommer det göra att vi kommer ut från vår prövning i seger. ቀዳማይ ካብ እዚ ቃል እዚ ነንብቦ ሰብ ክጾሮ ዘይክእል ፈተና ሳይበጽሐኩምን እዩ En av de punkterna det står, ingen frestelse än vad andra människor har fått möta har drabbat er. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ህይወትና ጸላእ ዘምጽኦም ፈተና ምጽዋርና ክሳዕ ዝሃርሙና እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣይገድፎም Så med andra ord, alla frestelser som vi får i våra liv av mörkret så kommer inte de kunna vara övermäktiga oss än att vi inte kan hantera dem. እቲ ካልኣይ ነጥቢ ድማ ምስኡ ኣቕሪቦ ኣምላኽ እሙን ኢኻ ኢልና Och andra punkter som är där i ordet det är Gud är trofast. ማለት ክሳብ ክትጾርዎ ዘይትኽእሉ ክትከዱስ እግዚኣብሔር ከይገድፈኩም ኣብቲ ነገርስ እሙን እዩ Det står, och Gud är trofast att han inte ska låta er att ni frestas över er förmåga. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንምንታይ እዩ እሙን ኣብ ፈተናና Varför är han trofast i vår prövning? ሳልሳይ ነጥቢ እንድሕር ከይድኩም ርኢኹምሞ Om ni går till tredje punkten så kommer ni få se. ምስቲ ፈተናኹም ምጽዋሩ ምእንቲ ክትክእሉሲ መውጽኢ ገይሩልኩም ኣሎ Det står, samtidigt med frestelsen kommer han också att ge en utväg så att ni kan härda ut. ዋው ስለዚ ኣብ ህይወትኩም መጽኦም ዘለዉ ፈተናታት Så de här frestelser och prövningar som har kommit i era liv, ጸላእምጽኦም ክኾኑ ይኽእል እዩ det kan vara fiender som har hämtat dem. ወላ እውን ብጌጋናትኩም መጽኦም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም De kan även ha kommit av misstag som ni gör. ብጌጋኹም ምምጽኡ ጸላኢ የምጽዮም Varken om de kommer av er själva eller om fienden. ኣምላኽ ግን ኣብ ነብስ ወከፍ ናይ ህይወት ፈተናኹም መውጽእ ማዕጾ ድማ ክገብር እሙን እዩ Men det står att Gud är alltid trofast att han gör en dörr för att kunna ta ut er frestelse och prövning. ስለዚ ሕጂ ነቲ ፈተና እንዳረኣኹም ኣይትጓዩ Så var inte ledsen nu när ni ser det frestelsen. ኣብቲ ፈተና ኣምላኽ ኣቐሚጥዎ ዘሎ ማዕጾ ግን ንዕኡ ረኸቦ Men börja finna och hitta istället den dörren som Gud har lagt i dig prövningen. ኣብቲ ፈተና መውጽእ ማዕጾ ተገይሩልኩም ከም ዘሎ ግን እመኑ Och lita på att det är en dörr som är där som Gud har lagt för er så ni kan komma ut. ስለዚ ነቲ ኣብቲ ፈተና ዘሎ ማዕጾ ካብቲ ፈተና ንላዕሊ ንዕኡ ምሕሳብ ተላመዱ Så lär er endast att tänka mer på dörren än det prövning som ni går igenom i. ስለዚ እግዚኣብሔር በቲ ማዕጾ ገይሩ ናብ ዝቕጽል ክብሪ ከም ደሳግረኩም እመኑ Lita på att Gud kommer att använda den dörren för att ta er till nästa härlighet. ምክንያቱ ኣብ ቅድሚ ገጽ ጸላእተይ መኣዲ ትሰርዓለ ይድብል Det är därför Guds ord säger, du dukar ett bord framför mina fienders åsyn. ስለዚ እቲ ማዕጾ ካብቲ መኣዲ ሓደ እዩ Så dörren är en av de rätter som han serverar. ጸላእ ንፋስ ኣብዚ ሒልኩም ኣሎ Om fienden har blåst för mycket emot er, ግዲ ይብልኩም ጽቡቕ መኣዲ ናይ ክብሪ ከዓ ተዳልዩልኩም ኣሎ var inte oroliga, det är en dukad bord som serveras för er. ጸላእ ብኩሉ ከጽበልኩም ይደሉ ኣሎ Om fienden försöker alltid fresta er och pusha er ett hörn, ዋው ደስ ይበልኩም ኣምላኽ ድማ ንዕኡ ሲዒርኩም ትወጽሉ ናብ ካልእ ክብሪ ተኣትውሉ ኣፍ ደገ ቆሚጥልኩም ኣሎ så var glada och Gud har förberett en dörr som tar er till nästa härlighet.
ኣብ ነብስ ወከፍ ኣብ ህይወትና ዝመፁ ፈተናታት ኣብ ነብስ ወከፎም ማዕጾ መውጽኢ ተገይሩሎም ኣሎ Och i vilken en prövning vi möter i vår livstid så har Gud förberett en dörr i alla dessa prövningar. ስለዚ ዘለኹም ዝሓልፍ ነገር እዩ Så det ni går igenom nu är något som kommer gå över. ጽባሕ ካሊእ ይኸውን Imorgon kommer det vara något annat. ጽባሕ ክስሕቁሉ ኢኹም Imorgon kommer ni skratta åt det. ክትግረሙሉ ኢኹም Ni kommer bli förundrade. ስለዚ ትዘሐጉስ ብስራት Så det som är goda nyheter. ኣብቲ ኩሉ ጸቢብኩም ዘሎ ፈተና I allt där ni känner er klämda. ማዕጾ ተዋሂብኩም ኣሎ Ni har fått en dörr. ህዝቢ እስራኤል Israels folket. ብድሕሪቶም ሰራዊት ግብፂ መጺኦም Bakom dem så fanns egyptiska härskare. ብቅድሚኦም ድማ ባሕሪ ኤርትራ ከልኪልዎም Och framför dem var det Röda havet som hindrade. ነገር ግን ኣብዚ ጸበባ ምእታዎም Mitt i den här klämda situationen. እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝኸፈተሎም ማዕጾ Den dörren som Gud öppnade för dem. ንዕኦም እንጸላእቶም ናይ መጨረሻ ዝፈላለየ ነይሩ Det var en som kunde skilja dem och deras fiender för alltid. ንዕኦም ናብ ካልእ ክብሪ ዘሳግር För dem, det tog dem till nästa härlighet. ንጸላእቶም ግን ፈጢሙ ዘጥፍእ Men för deras fiender något som förstörde dem. ባሕሪ ኤርትራ ክልተ ተኸፊቱ Röda havet öppnade sitt två. ኣብ ግዜ መከራና እግዚኣብሔር ድበና ማዕጹ I vår prövning ses den dörr som Gud ger oss. ካብዚ ሓሰብናዮም ንላዕሊ ክኾን እናኽእሉ እዮም De kan vara mer än vad vi hade tänkt oss. ግን ቶም ማዕጹ Men de dörrarna, ንዓና ከውፅና እዮም de är för att ta ut oss. ነቲ ዝኽተለና ዝነበረ ናይ ጸልማት ኣሰራርሓ ግን ከጥፍዎ እዮም Men det är också tillgängligt för att förstöra de fiender som har försökt förstöra för oss. ስለዚ ካብ ዓቕምኹም ንላዕሊ ክትፍተኑ ኣይሓድገኩምን እዩ Och det är därför han är trofast att han inte låter er frestas över er förmåga. ካብ ንፈተናኹም ንኣምላኹም Så mer än er frestelse, lita på Gud. ሻሎም ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን እዮም Guds frid, ni är värdefulla och segrade.